Ögat har en naturlig lins som är elastisk så den kan omformas så att man kan se på alla olika avstånd. När du blir äldre så stelnar linsen och då blir det svårare för ögat att fokusera på olika avstånd, framförallt det nära avståndet. Då har man utvecklat det vi kallar för ålderssynthet. Och det är någonting som de allra flesta människor drabbas av senare i livet. Linsbyte lämpar sig för den som är 45 år eller äldre och som har blivit ålderssynt och som är i behov av läsglasögon eller progressiva glasögon. Med linsbyte kan vi korrigera din ålderssynthet men även andra synfel som närsynthet, översynthet och astigmatism så att du slipper glasögon och linser. Linsbytesoperationen gör inte ont. Du får smärtstillande ögondroppar både innan och under operationen. Vissa kan dock tycka att det känns obehagligt när vi berör ögat. Men det gör inte ont varken under eller efter linsbytesoperationen.